tidigare idag. Och att bygga flygplan som kan starta och landa på 500 meter, det är ingen kost. Det gör ju många som kan Typhoon Cessna. Att bygga ett flygplan som kan flyga fortare än ljudet på alla höjder, det är heller inte svårt. Men att bygga ett flygplan som kan båda delarna, det är inte många som grejar det utan att... Varsågod! Anders Björk vill med sin uppvisning visa lite utsatser. En långsam roll kontra en lite senare snabba roll. Långsamma roller man gjorde. Och sen går det rolla på annat sätt också. Precis. I normala fall så är Anders instruktör hemma på Såtnäs och det är en pilot från division rakt om. Flygplanet är också ett av våra normala källor. Det har balkar av till. Det är ett bra flygplan. Då är det ett flygplan som vilket som. Och det är vad svenska skattebetalarna har betalt för som vi visar upp. Och det gäller ju att ha ett flygplan som kan vad man behöver och har en bra utvecklingspotential. Men som kan flygas för en kostnad vi kan bära. Det finns andra flygplan som kan gå fortare längre och så vidare.
Titta nu när han sätter ner nosen, hur nosvingarna går över i läge i elefantöra, blir en fantastiskt bra luftbroms. Huvudvingens inneroder går upp för att trycka ner kärran. Huvudvingens framkantkraft går ner för att ta bort lyftkraft. Och där använder han inte full inbromsning utan han...